Det är långfredag påsken 2023 och ett mörker sänker sig över Sverige. De politiska utrensningarna har börjat. Ja i alla fall om man ska tro Aftonbladets Anders Lindberg. Men det ska man nog inte för som så ofta så är han ute och vinglar ganska ordentligt på sin cykel. Och det han väljer att beskriva med det ganska brutala och diktaturdoftande ordet utrensning det handlar alltså om att regeringen vill peta en kärnkraftskritiker ur Vattenfalls styrelse. En kärnkraftskritiker som sattes på sin post av smp regeringen just eftersom han var kärnkraftskritiker. Han utnämndes för att driva Vattenfall i en mer kärnkraftskritisk riktning och när nu politiken ska läggas om så är det nog hyfsat rimligt att han får lämna. Häromdagen gick han så långt som skriva gästledare i den hyfsat vänsterradikala tidningen Dagens ETC där han på väldigt lösa boliner försökte måla upp en bild av att det är både konservativt och onödigt att vilja bygga ett stabilt elnät så att han får lämna det varken särskilt kontroversiellt eller upprörande utan ett helt normalt resultat av att regeringen utser styrelsemedlemmar i staten. Bolag. Jag ska prata lite om hyckleriet i det här. Dels om hur de rödgröna väldigt aggressivt faktiskt styrde Vattenfall i en viss riktning när de satt med regeringsmakten. Men nu ropar om utrensning när en ny regering försöker rulla tillbaka en del av den här styrningen. Och dels lite grann om Adam Danielis rapport Enpartistaten. Många sossar gillar nu för tiden att prata om hur vissa delar av staten ska hållas fria från politisk inblandning. Men när det kommer till kritan så ser de ofta och gärna till att stärka partiets inflytande där de kan på ett sätt som egentligen strider mot vår egen grundlag och mot det vi har lovat att göra enligt internationella konventioner mot korruption. Så sitt gärna ner med mig en stund även om du misstänker att du inte håller med mig. Även om du själv är sosse eller vänster på annat sätt så tror jag att du också kan vara intresserad av att det här systemet ska fungera bättre än det gör idag. Det är fredag och så är dags att sitta ner med mig, Jesper Sandström, för att titta på en aktuell politisk händelse. Skulle det vara så förresten att du tycker att jag säger någonting vettigt då får du väldigt gärna trycka på gilla och prenumerera här nere och på klockan som dyker upp när du gör det så blir Youtube glatt och visar videon för fler och du får en vänlig liten påminnelse varje fredag när jag återkommer och däremellan om någon av mina kollegor på kanalen gör något intressant. Men ja, till veckans händelse då. Det blev lite livat minst sagt av nyheten att regeringen vill peta kärnkraftsmotståndaren Thomas Kåberger ur Vattenfalls styrelse. Aftonbladets Anders Lindberg han ropade om politiska utrensningar och fick sällskap av tidigare vänsterledaren Jonas Sjöstedt som tyckte samma sak. De antyder liksom att det är något farligt som händer här. Att regeringen håller på med något som inte hör hemma i en normal liberal demokrati. För självklart så vet både Lindberg och Sjöstedt vilka associationer folk har till begreppet politisk utrensning. Det är sånt som Stalin, Saddam Hussein eller Vladimir Putin och andra likasinnade ägnar sig åt och det är rena dumheter att beskriva petningen av Kåberger som någonting sånt. Det borde faktiskt alla oavsett politisk hållning kunna med Jag ska försöka förklara lite mer i detalj varför. Som Lise Nordin, riksdagsledamot för Miljöpartiet, berättar i podden Solcellskollen 2018 så avstyrde de rödgröna väldigt aktivt Vattenfall från att överhuvudtaget hålla på med kärnkraft. Och Kåbergers tillträde i Vattenfalls styrelse var en aktiv del i det här. Vi kan faktiskt lyssna på precis hur det lät så ingen kan anklaga mig för att ha tolkat Nordin ohederligt på något sätt. Den nya regeringen med Socialdemokraterna och Miljöpartiet bestämde att Vattenfall inte ska lägga Massa pengar på ny kärnkraft utan de ska fokusera på att nå vårt mål om 100% förnybar energi. Men hur, hur har man gjort det liksom genom lagstiftning eller genom liksom sin styrelseplats i, mm, i Vattenfall? Genom uh, informell styrning. Vad innebär det? Alltså, mm. va? Det betyder att man säger till sitt statliga bolag vad mm. man vill av dem. Mm. Uh, sen har ju också regeringen uh, bytt ut två personer i Vattenfalls styrelse. Det är Thomas Kåberger som jag vet har varit med här i podden. Ja, äh, en andra av avsnittet. Mm. Som ni hör, det är alltså inte för fem öre konstigt att Kåberger nu petas när Vattenfall ska ändra inriktning. Han är trots allt en hårt ideologiskt driven kärnkraftsmotståndare och han tillsattes av precis den anledningen. Men vänta, vänta, är, är jag inte orättvis nu? Om vi återgår till Sjöstedts betydligt vänligare beskrivning av Kåberger en liten stund. Han är då citat en av Sveriges mest kompetenta experter på området och argumenterar alltid sakligt och med fakta. Det är väl ungefär det som oftast seglar upp till försvar för Kåberger. Han är bara en neutral och kompetent forskare och därför är det på något vis suspekt och ohederligt av regeringen att vilja peta honom bara för att han önskar en annan energipolitik än den regeringen nu vill föra. Men... Så enkelt är det ju naturligtvis inte. Man är inte automatiskt opartisk eller balanserad bara för att man har en forskartitel att vifta med. Och det tycker jag syns väldigt tydligt i fallet Kåberger. För han tar ofta i så han skiter ner sig på ett sätt som blir direkt osakligt och fel om han ser en chans att snacka ner kärnkraften. Efter kärnkraftsolyckan i Fukushima i Japan så påstod han att den hade lett till panikaborter av missbildade foster men pudlade sen när han ifrågasatte om saken eftersom det inte fanns någon grund för påståendet. Inte då och inte idag. Det finns inga vetenskapliga belägg för strålningsrelaterade hälsoeffekter efter Fukushima överhuvudtaget. Inget alls. Samma slirande på sanningen syns i den ledare han häromdagen skrev för vänstertidningen Dagens ETC alltså där han menar att kraven på planerbar, stabil, fossilfri energiproduktion, typ kärnkraft, är konservativt tjafs. Som förebild lyfter han istället den australiensiska delstaten South Australia som trots stora satsningar på förnybart är extremt beroende av fossilimport från andra delstater och just idag har en koldioxidintensitet i elproduktionen som är drygt sju gånger så hög som Sveriges sämsta elområde i söder. Dessutom så drar han av någon helt outgrundlig anledning upp Gotland som ett framgångsrikt exempel på ett fungerande och stabilt elnät. Trots att det är så ökänt för sin instabilitet så att strömavbrotten på Gotland till och med har en separat nyhetskategori på SVTs hemsida. Kåberger är alltså på många sätt en ideologiskt radikal svammelpelle och det är därför rätt vettigt att han nu petas. Men bara för att tidigare regeringar har tillsatt folk med en tydlig politisk agenda på förment opolitiska poster av direkt politiska skäl så betyder väl inte det att nuvarande regering borde vara lika goda kolsupare. De borde väl kunna sköta sig bättre? Jo! Och det tror jag också att de gör och jag ska fördjupa mig lite i varför. Det är en ganska absurd ironi i att de som nu oroar sig för en överdriven politisering av staten, de var själva för det en gång i tiden. Ledande miljöpartister de hotade Vattenfalls vd Magnus Hall med sparken om han inte höll tyst om kärnkraften. Och just Socialdemokraterna, de har, som Adam Danieli visar i sin rapport, enpartistaten. Jag länkar den i beskrivningen för den som nu vill fördjupa sig mer. De har en rätt dyster historia av att tillsätta folk med partibakgrund, ofta med extremt oklar eller rent obefintlig kompetens för jobbet i olika viktiga roller i staten, ofta utan att de ens har behövt söka jobb. Bland de svenska myndighetschefer med partipolitisk bakgrund som tillsattes under perioden 2014-2020, alltså den period som avhandlas i Danielis rapport, så kom fler från Socialdemokraterna än från alla andra partier tillsammans. Viktat efter myndigheternas storlek så har hela 90% av de tillsatta med politisk färg varit socialdemokrater. Ingenting i tillsättningsprocessen har offentliggjorts och det här strider med all sannolikhet mot den FN-konvention om korruption som Sverige tillträdde 2007 som bland annat kräver att stater ska citat ”anta och upprätthålla system för rekrytering och utnämning av de offentliga tjänstemän som grundas på öppenhet, effektivitet, opartiskhet och objektiva kriterier”. Och Våran egen grundlag säger så här om tillsättning av tjänster i staten. Vid anställning ska avseende fästas bara vid sakliga grunder såsom förtjänst och skicklighet. Det är alltså endast det som ska avgöra, ingenting annat. Men tyvärr ser det ofta inte ut så i Sverige och vi kan ta några rätt graverande exempel från Danieles rapport. I april 2017 så lämnade Karin Jämtin posten som sossarnas partisekreterare. I Maj samma år så blev hon generaldirektör för biståndsmyndighetens sida utan att ha sökt jobbet och trots att hon saknade de kvalifikationer som regeringen påstod sig kräva för tjänsten. När Ylva Johansson blev EU-kommissionär, då blev hennes statssekreterare Irene Wennemo kort därefter generaldirektör för Medlingsinstitutet. Löfvens första regering, de startade Jämställdhetsmyndigheten och generaldirektör där blev Lena Ag med bakgrund i S-kvinnor och som politiskt sakkunnig för partiet. Inte heller hon sökte tjänsten. Vad är problemet med det här då? Ja, jag överlåter till en person med lite mer tyngd och erfarenhet än jag själv har för att sammanfatta. Inga-Britt Alenius, tidigare chef för Riksrevisionsverket och undergeneralsekreterare för FNs internrevision. Så här sa hon när hon medverkade på lanseringen av Danielis rapport i december 2021. Och när jag var chef för Riksrevisionsverket så kritiserade jag och sa att jag, det är ju skandalöst med den här renässansartade utnämningspolitiken som regeringen består med, som sker totalt i fördolda utan insyn och som landar på utnämningar personer som tillhör vänkretsen på grundliga meriter. Hur kan vi ha det så här? Men vi har vant oss. Och det ligger verkligen någonting i det sista hon säger här. Hur kan vi ha det så här? Ja, vi har vant oss helt enkelt. Sossarna har normaliserat det här beteendet under lång, lång tid. Så att Anders Lindberg nu ropar i högan sky om avsteg från den här principen bara för att Kåberger petas, det det är ett hyckleri av Guds nåde. Och apropå Guds nåde förresten, det är ju ändå långfredag så då kan jag väl unna mig att läsa lite grann ur bibeln. Även om jag är en ogudaktig typ som inte tror på boken så innehåller den ju ett par snitsiga och ett för ämnet ganska passande talesätt. Jag läser ur 1917 års bibel här så ni får ursäkta det gammaldags språket men Dels var det den jag nådde i bokhyllan och dels så tycker jag att moderna översättningar är så fjompiga. Så här kommer Matteus kapitel 7, vers 3, slutet av Jesu bergsbedrikan. Hur kommer det till att du ser grandet i din broders öga men icke bliver varse bjälken i ditt eget öga? Ja du Anders, sug på den till påskgodiset. Herren var det med dig och så vidare. Och jag ska understryka det att jag vill förstås inte att den nya regeringen ska ge igen med samma mynt på något sätt och själva börja med en massa politiserade utnämningar utan jag tycker att grundlagens krav om förtjänst och skicklighet är väldigt viktigt och måste följas oavsett politisk färg på regeringen. Men som sagt, om ni vill fördjupa er mer i det så läs gärna Adam Danielis synnerligen välgjorda rapport Enpartistaten. Jag länkar den här nere. Jag har ju också blivit bokförsäljare på gamla dagar förresten så om ni vill fördjupa er mer i det ämne där Kåberger var ute och slirade häromdagen, elsystemets stabilitet och funktion, då kan jag rekommendera Jan Blomgrens bok Allt du behöver veta om Sveriges elförsörjning. Med koden Jesper20 så får ni 20% rabatt på den. Och på resten av Timbros böcker också. Jag fimpade min egen provision för att ge er högre rabatt så in och handla nu så blir jag ännu varmare i det nyliberala hjärta som elaka tungor anklagar för att vara kallt. Och en sista grej förresten, om ni har några kul exempel på sådana här utnämningar med bristande kvalifikationer och lämplighet Då får ni gärna nämna dem i kommentarerna så kanske jag fördjupar mig i någon eller några av dem i en framtida video. Om ni tycker att jag sa någonting vettigt, då får ni förstås gärna gilla och dela, eh, då blir jag ännu varmare i hjärtat. Och eh, oavsett om ni vill korsfästa mig för mitt upproriska beteende eller tycker att jag förtjänar att uppstiga till himlen och sitta på Gudfaders vänstra sida, då kan ni uttrycka era känslor i kommentarsfältet här nere. Ni kan också leta upp mig i sociala medier och nu ska jag föreslå ett nytt sånt Instagram. Jag vet att vissa av er har efterfrågat trumsolo på det sätt ni ser här i bakgrunden och ett sånt kommer snart på sagda Instagram där jag heter det jag heter, Jesper Sandström i ett ord. Där så finns det utöver trummor mest bilder av fula hus och vackra djur och människor. Typ. Så det kan väl vara bra om ni vill vila er från politiken då och då och se en annan sida av mig och det kan man nog behöva, tro mig. På Twitter heter jag fortfarande det jag är, alltså CP-Jesper. Och på Facebook heter jag fortfarande det jag heter, alltså Jesper Sandström. Jag är som vanligt väldigt glad att ni valde att sitta ner med mig även denna långfredag och jag hoppas att vi ses nästa vecka igen. Jag ska vara ovanligt respektfull mot eventuella gudfruktiga typer bland tittarna och låta bli att önska glad påsk redan idag. Det får man ju inte göra. Jag får väl istället dra mitt gamla favoritcitat av Johan Hakelius i Kvällsöppet inför midsommar en gång i tiden. Sup inte ner er för mycket. Men ta hand om varandra och kom ihåg att trycka på prenumerera-knappen här nere och på klockan som dyker upp när ni gör det så glömmer ni mig inte av misstag. Tack för den här gången!